Uppgift 39 eller 40, kurvan y är lika med. Y är lika med ax upphöjt till 2, addera med bx, addera med c. Tangerar linjen, tangerar linjen. Y är lika med x i origo. Kurvan tangerar också linjen y är lika med 2x minus 3. Okej, så vi har två tangenter. Origo betyder att vi har 0 och 0. Sen har vi k som är 1. Alltså k på den här, k-värde på den är 1. Vi kan använda den först. Så har vi när x är 0 och y är lika med 0, så har vi 0 plus 0 plus c. Så c är lika med 0. Det vet vi redan. Så vår egentligen är y är lika med ax upphöjt till 2, addera med bx, bx. Så y prim behöver vi. Varför det? Y prim är lika med k. Och vi har k är lika med 1 där. Så har vi y prim är lika med 2ax, addera med b, addera med b. Och då 2ax addera med b är lika med 1. Och sen vi har b är lika med. Varför det? Därför att x här i den här tangerar ju i origo. Så har vi b är lika med 1. Nu har vi bara a som vi ska ta hand om. Och vi har inte använt den här. Så vet vi att k på den här är lika med 2. Så om vi har nu då 2ax. Addera med b är lika med 2. Alltså k-värde på den. Alltså y prim. Här är y prim som vi hade från där. Så har vi 2ax. Addera med 1 är lika med 2. Så är 2ax är lika med 1. Om vi sätter i båda led. Om vi tar a nu då är lika med 1 dividerat med 2x här. Här i den här. Om vi dividerar med 2x båda led. Okej? Då har vi a där. Men vi måste ha värde på x. Det är inte lätt kanske. Men vi kan använda den här. Är lika med den här. Därför de är lika där ju. Så har vi ax upphöjt till 2, addera med bx, addera med c, är lika med 2x, addera med, så tar jag med 3. C är 0, b är 1. Så har vi ax upphöjt till 2, addera med x, är lika med 2x, så tar jag med 3. Så har vi, om vi så tar båda led med 2x, så ax upphöjt till 2, minus 2x där. Minus 2x, så har vi minus x är lika med negativ 3. Men a har vi här. Så har vi 1 dividerat med 2x. Multiplicerar med x upphöjt till 2. Så tar jag med x är lika med negativ 3. Kanske det är inte så bra beteckning den som jag har använt där. Oftast ni använder den där, inte den där beteckningen. Så jag gör så här. Så har jag x dividerat med 2, så tar jag med x är lika med negativ 3. Så har vi en halv, så tar jag med 1, så har vi negativ x dividerat med 2. Alltså det här är en hel, är lika med negativ 3. Så multiplicerar vi båda led med negativ 2, så har vi x är lika med 6. Det vill säga a är lika med 1 dividerat med 2 multiplicerat med 6. Eller a är lika med 1/12. Nu har vi svaret här nu då. Svar. A ska vara 1/12. B
lika med 1, så C är lika med 0.